fortsätta och vi har nu alltså vårt första ämne från text till predikan, något om predikoförberedelsen. Och där har vi nu i rubriken något om predikoförberedelsen. Det betyder att vi inte kan säga allt idag, men vi kommer att fortsätta våra homiletiska genomgångar, helger och övningar sen i fortsättningen, så att det finns säkert möjligheter att komma vidare med denna tematik. Men för det första, en sån elementär sak att predikan måste förberedas. Det är kanske inte alltid så som man uppfattar saken i vissa kristna kretsar. Man liksom menar att det är ett bevis, ett tecken på andens verksamhet, att man inte förbereder. Men alltså, jag i viss mån kan förstå att det finns också sådana andliga tendenser och strömmar som att man tänker på det här viset. Men då alltså har man, åtminstone skulle jag säga, då har man liksom en ganska snäv definition av predikoförberedelse. Nämligen det här att predikoförberedelse är något som jag gör just för att utlägga den här texten här och nu. Alltså alla präster vet ju att när man har mycket på gång, så måste man också börja någon gång tala fritt, och inte har man alltid möjligheter att förbereda allt. Men jag skulle ändå säga att också sådana präster förbereder alla sina tal. Därför att när vi talar om predikoförberedelsen, så talar jag inte bara om det här att jag utlägger nu den kommande söndagens text. Och jag förbereder min predikan då på kommande söndag. Utan predikoförberedelse innebär mycket mer, och egentligen alltså predikoförberedelse omfattar hela ditt liv. Alltså, du kan inte ge ut någonting om du inte först har fått in det. Du kan bara ge ut det som du har fått in. Och då alltså innebär predikoförberedelse att man förbereder sina predikningar hela tiden egentligen. Jag har då och då fått en fråga, det här har jag berättat för mina studenter. Någon gång frågar man hur länge har du förberett din predikan? Man får en sån predikan, en sån fråga, och jag tror att ni också har haft alltså det här. Och då först har jag liksom börjat sen räkna att när jag har skrivit mina första predikningar, jag hade alltså en jättestor självkritik. Och det tog alltså hemskt mycket tid. När jag gick alltså i gymnasium, så räknade jag utan överdrift att jag har jobbat med 20 minuters predikan, 30 timmar. Det är vansinnigt. Man kan säga att det är liksom dumt. Prestationsnivå är alltså så pass dålig, om du tänker att du liksom gör något arbete, du arbetar 30 timmar och sen får ut bara 20 minuter. Det är alltså jag skulle aldrig anställa en sådan arbetare som jobbar så pass dåligt och långsamt. Men nu för tiden brukar jag liksom säga
Och ge ett sådant svar att det är lite svårt att säga hur länge har jag förberett min predikan, men låt oss säga så där 45 år. Och då vill jag liksom understryka det att när jag kom till tro, då började det. Därför att allt det som jag läser, allt det som jag är, också mitt liv, mitt personliga privata liv, allt hänger ihop med min predikan. Så att det är omöjligt att liksom avgränsa min tunga eller mitt tal från mitt liv. Utan du är en predikant och hela din personlighet är med. Därför att det är ju poängen att när du kommer att predika, då är det inte bara en megafon som talar. Utan du själv också man alltså inte bara lyssnar på det som du säger. Utan också, som du vet, ditt kroppsspråk är med. Och hela din personlighet. När man lyssnar på någon, så kan man liksom ana att han har en sån personlighet, temperament eller något motsvarande. Man liksom märker att han är han och allt vad han står för när han står inför församlingen. Allt hänger ihop med det som han kommer att säga. Och därför alltså, vi hade igår inte tid, men när vi hade det här med predika först för dig själv, så hade jag liksom också, det finns också sådana personlighetstester på nätet. Och det finns alltså inga sådana personlighetstyper som är de enda riktiga. Utan du kan vara vem som helst. Och det är bra. Därför att Gud har skapat dig. Du är den du är. Och då är du alltså du också i predikstolen. Och du behöver inte bli annorlunda. Du behöver inte bli Martin Luther King eller Martin Luther. Du behöver inte liksom bli någon annan. Utan du är du. Och det är fantastiskt att du är du. Ingen annan är lik dig. Det är liksom Guds gåva och hans skapelseverk. Och då får du liksom vila på denna basis. Och att Gud har skapat dig och det är stort. På det viset tror jag att vi förbereder våra predikningar hela tiden. Och om vi hamnar i en sån situation att vi måste liksom börja tala så som man brukar säga extempore. Sådana situationer uppstår att vi är tvungna att säga någonting extempore. Då kan vi liksom ropa efter Guds hjälp. Och sen också liksom tänka på det här viset. Att det som jag säger, det är inte oförberett. Därför att jag har ju läst min bibel. Jag har studerat. Bet. Och jag har försökt sen leva efter Guds ord. Och jag har fått också mina andliga erfarenheter. Som hjälper mig att säga någonting. Sen skulle jag alltså här, om vi läser Jesaja-boken, jag gillar detta bibelställe, Jesaja 50 och verserna 4-5. Därför att det här är liksom predikouppgiftens ideal.
så här ska vi predika, så här ska det bli. Och det här är ett mycket högt ideal. Här säger alltså Jesaja, eller han skriver, och han skriver om vem, ja, säkert om Jesus, men också om varje predikant. Också om sig själv kan vi säga. Herren Gud har gett mig en tunga med lärdom, så att jag förstår att hjälpa den trötte med mina ord. Han väcker varje morgon mitt öra, väcker det till att lyssna som lärjung. Herren Gud har öppnat mitt öra och jag har inte varit upprorisk, jag har inte dragit mig undan. Här märker du att jag skulle gärna bli en sådan här predikant. Alltså, vad bra. Vilket ideal har vi framför oss här? Alltså, en tunga med lärdom. Och sen inte bara sådana kalla fakta, utan jag skulle förstå att hjälpa den trötte med mina ord. Själavårdande predikan. Att jag själv inte blir trött. Och sen märker ni alltså att här åter alltså förknippas det här att jag har en sådan här tunga. Hur är det möjligt? Hur ska det bli möjligt? Fortsättningen. Han, Gud, väcker varje morgon mitt öra. Väcker mitt öra till att lyssna som lärjung. Herren Gud har öppnat mitt öra. Och jag har inte varit upprorisk. Jag har inte dragit mig undan. Så att för att vi kan prata, tala, predika, så måste vi lära oss att lyssna, höra. Vi får liksom inte öppna munnen innan vi har suttit ner och lyssnat. Det är det som jag sa det först igår när vi hade vår första lektion. Alltså, och det, jag är liksom klar över att upprepa det. Har du läst din bibel helt enkelt åt det? Hur är det med vår egen bibelläsning? Om vi inte läser vår bibel, om vi inte lyssnar på det som är det, alltså världens viktigaste predikan, världens viktigaste bok, bibeln. Hur kan vi då få en tunga med lärdom, en tunga som kan hjälpa den trötte? Så att det här är alltså utgångspunkten för varje predikant. Att jag öppnar min bibel, jag har en bibelläsningsplan, jag läser min bibel från pärm till pärm. Det betyder inte att du måste börja med Genesis. Men att du läser din bibel och sen säger Jesaja här att jag har inte varit upprorisk. Inte så att jag säger nej, jag vill inte. Jag har mycket viktigare saker att göra. Och sen inte heller det här att jag har inte dragit mig undan. Att nu ska jag ha min underhållning. I viss mån är det bra att ha lite avkoppling då och så. Men just det här, ni förstår alltså att om jag drar mig undan så lämnar jag Guds ord och inte läsa. Så att det här är alltså något som är oerhört viktigt. Det här är alltså förutsättningen åter. Okej. Sen säger också alltså Luther på följande sätt att
Den som väl förstår en sak och känner den, han kan också lätt tala därom. Och det är nog sant. Det har jag märkt i mitt liv flera gånger. Den som väl förstår en sak och känner den, han kan också lätt tala därom. Och det betyder då alltså att när du läser dogmatik, när du läser Bibeln, när du får en översikt över Bibelns innehåll, när du är insatt i många olika andliga frågeställningar, då kan du liksom säga någonting direkt. Om jag uppmanar dig att säga någonting om Guds 10 bud, katekesens första huvudstycke, så tror jag att ni alla kan säga någonting. Är ni oförberedda? Nej. Utan ni har läst er kateses, ni kan direkt säga ett och annat, kanske småprata 2 timmar. Därför att ni redan vet vad detta huvudstycke står för. Menar jag att därför att det finns ingen präst, ingen lekmannapredikant som med rent samvete kan säga att jag aldrig förbereder mina predikningar. Det tror jag inte på, därför att jag uppfattar predikoförberedelse på det här viset. Att det är alltså inte i snäv bemärkelse, utan det är så omfattande att det omfattar hela ditt liv. På det viset är egentligen allt det som du säger är förberett. Och sen också säger Luther så här att det dunkelt sagda är det dunkelt tänkta, och det är ju alltså ett språk. Det dunkelt sagda är det dunkelt tänkta. Att om vi inte har klara tankar kring någon biblisk, något bibliskt ämne, så är det knappast möjligt för oss att säga några klara ord. Okej, okay. Måste vi säga alltså att predikoförberedelse liknar snarast maraton en sprinterlopp. Att det alltså, när du vill bli predikant, så börjar du maraton och inte 100 meter sprinterlopp. Det är alltså en livsuppgift att förbereda dina predikningar. Och sen skulle jag också säga det här att det är ytterst viktigt att du samlar viktiga synfallsvinklar, lärdomar och allt sånt. När jag var en ung kille, så minns jag att jag läste alltså sådana världsliga böcker som talade om talandet. Där fann jag sen alltså ett råd som sa att du måste ha en anteckningsbok där du skriver ner allt det som tilltalar dig. Goda tankar, kanske aforismer, liknelser, exempel, saftiga uttryck. Och jag var en ung kille och jag har alltid arbetat metodiskt och spartanskt. Det har sina svaga sidor, absolut. Men då började jag liksom skriva ner, och jag fortfarande har sådana små häften där hemma. Det är roligt att läsa dem. Men att
Att jag har märkt själv att det som jag tar in och som tilltalar mig hemskt mycket just nu, det är något som jag glömmer bort. Vi hade en gång ett mycket gott samtal med Daniel Johansson. Vi har samma arbetsrum. Och sen alltså, Daniel frågade mig att har du märkt det här att han liksom läste sin doktorsavhandling manuskript och kom till den här insikten att oj, det här var bara bra, det som står här. Och jag kan inte komma ihåg att jag någonsin har skrivit det här. Och sen sa jag till honom att jag delar denna erfarenhet. Att någon gång också jag sitter inför mina egna anteckningar och det som jag har skrivit och börjar liksom tänka att wow, är det verkligen jag som har skrivit så här bra? Och sen liksom jag blir glad över att det är verkligen så här. Men jag ser med mina egna ögon att det är min text. Men ändå liksom, jag har glömt bort det helt. Och det kan vara liksom något som är svårt att tro. Att du har jobbat med din doktorsavhandling flera år. Och du glömmer bort helt enkelt det som du har skrivit. Och sen får du en sådan aha-upplevelse. Och jag minns när jag var yngre så hörde jag om Lestadius. Ni får gärna rätta mig. Men jag hörde om Lestadius att han har sen alltså senare suttit på bänken. Eller också på sin dödsbädden har jag hört så. Och läst sina egna predikningar. Stämmer det? Så har jag hört om. Jag tänkte när jag var yngre att en ganska självbelåten predikant. Han sitter och läser sina egna predikningar och tycker att nu får jag liksom Guds tröst och kraft. Men jag börjar liksom förstå honom, Petri, att det är ju någon gång liksom det här att det som jag har skrivit, det som har tilltalat mig, det glömmer jag bort. Och därför skulle jag säga att det kunde vara bra, och särskilt nu när vi har våra datorer. Att det är mycket lätt att börja samla liksom material från olika håll. Om du läser en kommentar, att du kan mycket väl skriva ner viktiga punkter. Och du behöver inte skriva så mycket. Det kan vara sådana korta nyckelord eller ett saftigt uttryck eller en hel sats. Men att bara liksom samla det här. Och sen när man måste hålla en predika över Johannes evangeliet. Eller över någon annan text. Sen kan du bläddra igenom vad du själv har någon gång skrivit ner. Det som Gud har gett för dig. Och det som alltså hur Gud har tilltalat dig för länge sedan. Och det kan vara mycket uppmuntrande. Då får du liksom tillbaka kanske den där känslan. När Bibeln också säger att vi får inte glömma bort det goda som Gud har gjort. Så tänker jag nu för tiden på det viset att vad är det godaste? Det är Guds ord. Och jag åtminstone glömmer bort. Och jag tror inte att det har bara med ålderdomen att göra. Utan det är helt enkelt så att när du börjar skriva och sen när du läser igenom vad du har skrivit för 2 år sedan, så tror jag att du får samma upplevelse som jag och Daniel. Att vi liksom undrar över att det här var något jättegott och det har jag liksom inte märkt. Eller det har jag märkt tidigare, men jag kunde inte
komma ihåg det. Jag skulle alltså föreslå att du gör på något motsvarande sätt. Inte alltså säga mitt sätt är det enda riktiga. Du får gärna variera eller göra något helt annat. Men det är något som jag har själv märkt att det kan vara mycket bra. Och sen också alltså när man har bråttom. I all brådska när man måste skriva någonting eller komma till några tankar. Så kan man snabbt läsa. Och få vissa impulser. Och gå vidare. Skulle jag också uppmana oss att förstå, alltså verkligen tänka på det här att hur ska vi läsa Bibeln och vad var utmärkande för ordkyrkans förkunnelse. Och det var alltså inte bara det här att man var konservativ. Det var inte bara det här att man tänkte att Bibeln är sanning. Bibeln har rätt. Det var inte bara det här att man tänkte att Bibeln alltid har rätt. Och när man liksom, nyförtiden liksom, diskussionen kretsar kring de liberala och konservativa kretsarna. Så blir man liksom klar över att det finns några som säger att Bibeln är ju sann. Bibeln är ju sanning och det som står där, det är riktigt. Och särskilt sen när vi alltså har våra akademiska diskussioner, då är det liksom ofta alltså en avgörande frågeställning. Att är Guds ord sant i allt Bibeln uttalar sig om? Och ni vet att här på FFG har vi denna syn. Och det är bra. Men även om vi tänker så har vi ännu inte kommit tillräckligt långt. Därför att det här var alltså det var inte ordkyrkans bibelsyn, inte endast att Guds ord är sant. Utan man har gått alltså mycket längre och man har påstått att den bibeln som vi läser, nämligen Gamla testamentet, det är en kristologisk bok. Sant i allt det Bibeln uttalar sig om. Ja visst. Men om det är bara alltså sådana historiska fakta och vi koncentrerar oss på det där perspektivet, då kommer vi bara med sådana historiska fakta. Men om vi märker det som Paulus skriver till exempel i Romarbrevet, i dessa temaverser, att evangeliet uppenbara Guds rättfärdighet från tro till tro, så som det står skrivet. Och sen citerar han ett ställe i Habakuk-boken, ni vet. Och det är alltså liksom en kristen predikan att den rättfärdige ska leva av tro. Och sen när man läser Romarbrevet, ni som har deltagit i någon gång i min kurs i Romarbrevet, ni kommer ihåg att hälften av Paulus gammaltestamentliga citat finns i Romarbrevet. Och varje gång du läser ett citat i Romarbrevet så märker du att det är alltså en kristologisk tolkning.
Så att då ska vi alltså förbereda våra predikningar så att vi har alltså ordkyrkans bibelsyn. Och då är det alltså inte bara fråga om det här att vi vill försvara Bibelns sanning eller dessa objektiva fakta. Utan så som Luther säger, vi måste finna Kristus. Och Luther säger också att det inte finns en sida i Bibeln som inte leder till Kristi kors. Och det är liksom poängen med bibelläsningen. Och då måste jag säga att jag märker att hur mycket jag brister. Hur mycket det finns i min bibelläsning sådana luckor, enorma svaga punkter. Där det är jättesvårt att komma från ordkyrkans bibel, gamla testamentet, till korset. Det kan vara liksom med neddämpande när man märker det. Men också å andra sidan alltså desto större utmaning och uppmaning att läsa Bibeln för att komma ens lite närmare det här. Och också sen när vi läser liksom, Luthers Bibel, hans bibelöversättning och särskilt dessa överskrifter, då skriver han hela tiden det här att i den här psalmen sjunger Kristus. Eller skriver psalmisten om Kristi rike och motsvarande. Och det var sen också liksom, något som ingick i reformationens förkunnelse. Och jag har någon gång sagt så här att om vi tänker på ordkyrkans evangelisationsarbete. Ordkyrkan har börjat missionera. Och de har haft en sådan här bibelsyn. På reformationstiden på samma sätt. Och jag liksom anar att väckelse och en ny reformation förutsätter en sådan bibelsyn som bygger på ordkyrkans förståelse. Så att då börjar liksom åhörande fatta, men det här har Jesaja sagt 700 år tidigare. Och jag måste säga att det som mest mest tilltalar mig i Bibeln, det är just det här när jag ser dessa röda trådar som liksom förknippar gamla och nya testamentet med varandra. Då liksom får jag en sån jättestark känsla att det här är Guds ord. Att det här kan inte vara mänskliga påhitt. Han skrev så här, så tidigt. Och nu märker vi hur alla dessa finesser och hela sanningen och alla detaljer liksom passar ihop. Och man får någon gång alltså en så stark upplevelse att man märker att det är omöjligt att det här är mänsans text. Naturligtvis människorna har skrivit texten. Men att man märker att det måste härstamma från Guds ande. Det är så djupa och ljuvliga detaljer. Så att nu alltså, märker ni att kanske har ni redan blivit besvikna. Därför att predikoförberedelse, vi liksom fortfarande, vi har liksom inte ens startat själva löpet, utan vi liksom bara förbereder att vi har riktiga skor och liksom textilkläder som passar ihop med tävlingen och ännu inte vi är liksom sådana som man brukar säga i Finland, sådana textilsportlar som idrottsmän som bara liksom satsar allt på fina kläder och det här att jag har
de bästa skorna och sen har jag inte motionerat och kan, orkar inte alls springa när men allt ser så bra ut när jag ska starta tävlingen. Men vi har sen alltså också nästa föredrag. Vi fortsätter med det här. Men okej. Och sen när vi sen alltså har fått kallelseuppgift. Och jag tycker att det är viktigt att du får alltså en kallelse. Att det är någon som kallar dig till predikouppgift. Därför att åtminstone det, då kan jag alltid säga att nu har jag liksom det är alltid ofta mycket svårt med predikoförberedelse därför att man liksom har ett tomt papper, ett tomt huvud. Men då kan man liksom säga till Gud att du har kallat mig och nu ser situationen katastrofal. Men att här är jag och det är inte jag själv som vill komma upp till predikstolen, utan det är du. Och jag skulle alltså säga då att det som har hjälpt mig, det är det här att börja förberedelsen så tidigt som möjligt. Därför att bra att om jag liksom får den att känsla att jag har ingenting att säga. Men sen kan jag tänka på mig att men det finns ännu 2 veckor. Tills jag måste säga någonting. Eller 1 vecka. Och nu kan jag liksom lämna den här saken i Guds händer överväga det som jag ska säga att jobba vidare med texten. Jag har märkt alltså att du får gärna alltså börja så tidigt som möjligt för att det ska bli bra. Därför att det tar sin tid innan Guds ord sätter sig i mitt hjärta. Och vi kan alltså bara förstå det här att hur svårt det är för våra åhör att få någonting i 20 minuter. Hur länge har vi behövt? Hur mycket tid innan vi har börjat liksom fatta någonting av texten. Och då är det liksom predikantens uppgift. Att försöka få en översikt över texten. Och liksom göra som fåglarna. Att det är ofta liksom, det är jag som först äter Guds ord. Och sen det som jag har ätit, den där maten ger jag vidare till mina församlingsmedlemmar. Det är liksom predikanten som måste göra det arbete så att sen åhörarna kan komma med snabbare. Vi har 20 minuter, men du har vid behov, du har 20 timmar. Försök alltså, om du måste, eller om du får, måste, ni märker att det är liksom, det som jag, det är liksom nästan en förskräckelse, att om jag måste predika varje söndag. Men om vi får predika varje söndag, så är det bra att redan läsa kommande söndagens text söndag efter din gudstjänst på söndag och sen redan läsa kommande söndagens text.
Så att vi har sen alltså en veckas tid för förberedelse. Och sen kan du hela tiden alltså försöka samla material. Varje dag jobba med text, med din text. Läsa det, överväga vad som sägs här och sen försöka komma med djupa analyser. Det är viktigt. Och du behöver alltså inte säga allt det som du har hittat. Men det liksom hjälper dig att se var fokus ligger. Och innan du sen liksom börjar läsningen och börjar dessa förberedelser, så är det bra att återkalla i minnet det som Augustinus sa det. Be först, predika sedan. Be först. Och också här kan jag citera Luther, jag gillar det här som Luther har sagt. Man ska be som om inget arbete hjälpte, och man ska arbeta som om inga böner hjälpte. Det är det som jag brukar säga ofta för våra studenter, att där ser man var problemet ligger. Gud vill ge, men vi måste arbeta hårt. Och när vi arbetar hårt så får vi också be om Guds välsignelse över allt det här. Och också Luther har alltså sagt det här att det kristna livet överhuvudtaget, vi har det här oratio, meditatio, tentatio. Oratio alltså bön, meditatio, att vi mediterar Guds ord, tentatio, att vi hamnar i prövningar och vi frestas, vi måste bära vårt kors. Jag tycker att dessa tre saker också gäller all predikoförberedelse. Att be först, förbereda sedan. Förbered sedan din predika och sen predika. Du kommer alltså behöva bön, meditation och sen får du också tentatio och ångest. Och det är hälsosamt att leva igenom alla dessa tre saker. Att man får be, meditera och sen får man också ångest. Därför att då står vi inför Guds heliga ansikte. Vi står inför denna omöjliga uppgift som ingen människa kan klara sig av. Att predika Guds ord. Att din mun blir Guds mun. Dina ord är Kristi ord. Det är en enorm uppgift. Och där får vi alltså inte försumma någonting. Det är lätt att säga så här, men jag vet i mitt eget liv att det är sen någonting annat som ser i praktiken. Men sen måste vi liksom nöja oss att vi kanske inte, eller vi aldrig kommer att predika som Kristus. Och sen borde du inte predika om Kristus. Du kommer aldrig att predika som Kristus, sen får du egentligen inte predika om Kristus. Men att du ska predika Kristus. Och det är alltså dessa, viktigt att skilja mellan dessa tre olika möjligheter. Kristus är naturligtvis fullkomlig och det är vi inte.
Men sen alltså att våra ord ska inte bara vara någonting om Kristus, utan att det ska bli alltså en direkt förkunnelse, så att vi predikar Kristus, så att han står inför oss. Och det är honom vi tillber. Och särskilt när Bibeln talar om evangelicestai, att man förkunnar evangelium. Vet ni som har läst grekiska, att då är det alltid alltså ett direkt objekt. Evangelicestai Kriston. Och då blir det liksom jättesvårt att översätta texten till svenska, därför att vi kan inte översätta detta grekiska uttryck att evangelisera Kristus. Därför att då uppfattar vi att Kristus är liksom en icke-troende som vi ska evangelisera. Vi evangeliserar människor. Men i grekiskan är det just det här alltså att evangelicestai Kriston, att evangelium direkt anknyter till Kristus och förkunnar Kristus inför våra ögon. Och det är evangelium. Det är just det här att ordkyrkans bibelsyn. Att det som vi har i Bibeln, det är Kristus själv. Det är Kristi ord. Det är Kristus som talar där. Och han finns överallt i skriften. Och här kan jag nu, när Jakob har talat om bokpaket, så har Jakob skrivit alltså en sådan djuplodande småskrift. Att Kristus i Gamla testamentet. Och det finns andra likadana småskrifter där. Så att det är just poängen. Att inte tala om Kristus, utan förkunna Kristus. Och sen vi måste nöja oss att vi inte kan predika som Kristus. Han är naturligtvis alltid den bästa och den fullkomlige. Men okej, sen när du jobbar med texten, med din predikotext, så är det oerhört viktigt att du letar efter poängen. Vad vill den här texten säga? Och vad är det som du vill säga? Det är möjligt att det finns alltså olika perspektiv som alla återger textens huvudpoäng. Det är möjligt att man kan variera perspektiv. Men i varje fall alltså måste du förstå textens poäng eller en av dessa poänger så att du är medveten om vad texten vill säga. Och inte förvränga textens budskap. Och det kan ta sin tid. Att liksom fatta vad texten egentligen säger. Och jag tycker själv att när man förbereder sin predika, det är alltid alltså en kreativ process. Och även om du är hur van som helst, så behöver man varje gång en sån kreativ ande. Och på något sätt när någon frågar mig att ska du nu ge några tips och råd hur man bygger upp en predikan. Okej, man kan ge sådana tips och råd. Och jag har läst många homiletiska läroböcker där jag har försökt liksom få fram 10 bästa tips. Hur ska man bygga upp predikan? Och jag måste säga att i viss mån har jag själv alltid blivit lite besviken.
Därför att åtminstone när jag försökte, när jag var yngre, när jag försökte liksom få klara riktlinjer att hur ska jag bygga upp min predikan, hur ska jag komma till ett bra resultat. Därför att jag på något sätt, jag märkte att nu ska jag läsa texten och sen ska jag läsa det på grundspråket och sen ska jag göra mina anteckningar och läsa kommentarer och det har jag gjort och jag har liksom gjort allt det som man sa att det här är nödvändigt. Och i värsta fall var det så att när jag hade gjort allt så hade jag ändå ett tomt papper. Jag vet inte om ni har upplevt det. Men alltså på något sätt alltså det är liksom skrämmande. Att jag har gjort allt det som jag borde ha gjort. Och sen ändå märker jag att inte har jag någonting. Att pappa, dessa kommentarer inte har jag fått någon synvinkel som tilltalar mig. Och vad ska jag säga? Och det kan bli en jättepinsam situation. Därför skulle jag säga att åtminstone jag har märkt att då måste vi liksom helt enkelt komma till den punkten att vi behöver Guds ande. Vi behöver Guds kreativa skapande ord som skapar någonting inom mig. Och det är lika svårt i värsta fall. Även om man har jobbat med teologi, blivit teologidoktor. Man är liksom ett litet barn med ett tomt papper. Och inte kan man komma vidare. Det är alltså en sån situation som kan vara mycket hälsosam. Därför att då märker jag att det är alltså inte på grund av någon högre kunskapsnivå. Eller det här att nu har jag blivit jätteduktig. Nu behärskar jag det här. Vi har alltså å andra sidan, vi har det här som Luther sa att vi kan upprepa att den som väl förstår en sak och känner den, han kan också lätt tala därom. I viss mån är det också sant. Men å andra sidan så alltså märker man hela tiden i sitt liv att det finns ändå någonting som saknar. Och man kan småprata om vissa saker, men på något sätt denna gnista finns inte med. Därför alltså är det bra om vi kan leta efter textens huvudinnehåll, textens fokus och komma vidare med det där. Och sen före pausen ännu alltså skulle jag säga att den centrala frågeställningen är inte egentligen det här att vad Gud har gjort. Också här alltså måste vi liksom förstå att det här är en teocentrisk fråga. Det här är en djuplodande teologisk synvinkel. Vad har Gud gjort? Men egentligen det är inte det som vi ska predika. Sådär. Utan det viktigaste är det här att vad Gud har gjort för oss. Då blir det evangelium. Då blir det alltså inte bara en teocentrisk tanke. Då blir det en kristologisk tanke. Så att det som Gud är och det som Gud gör. Det är han och det har han gjort i Kristus. Därför att i Kristus möter vi Gud. Vi kan alltså, som Jesus säger, att jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till min fader
bara utom, utom bara genom mig. Så att här också alltså det här att är Bibeln Guds ord, är det sant? Är alla det som berättas fakta? Finns det fel i Bibeln? Där gärna som så att vi vågar säga att Bibeln är sann. Är sanning i allt. Men det här att vi måste finna Kristus. Och också när vi talar teocentriskt. Det innebär i Bibeln alltid att det blir kristologi. Därför att inte kan vi möta Gud på något annat sätt än i Kristus. Därför alltså inte bara det här att Gud har gjort det här. Utan Gud har gjort det här för oss. Och på vilket sätt blir det här aktuellt i vår situation. Att det ska alltid vara sen kristologi som ingår i vår predikan. Nu är klockan 11 och vi kommer att fortsätta när vi kommer till kyrkårets texter som utgångspunkt för predikan.